30 sekunder. Femton sekunder. Då rullar startbilen. Det är klart för start lopp 6, V64-3, V4-1, uttagningslopp till Konung Gustav den femtes pokal. Här startar inte nummer 4, Flylight. Örjan Kihlström kör nummer 7, Is No Good Am. Och vi har dem med 100 meter kvar till start. Och där har startbilen släppt iväg fältet, öppnar bra en bit ut i banan. Det gör duon 3 Power Dock, 5 Icon med Ras. Vi har galopp direkt för 6 Conch On In. In i den första svängen så är det nummer 5 Icon med Ras som tar hand om ledningen, för följs i ryggen av 3 Power Dock. Fram i andra spår nummer 7 Is No Good Am. Nummer 5 Icon med Ras är det som leder. 7 Is No Good Am finns snett utvändigt nu. 500 meter har passerats på 1.13,2. Nu sitter nummer 7 Is No Good Am i täten. Vi hittar längre ner som fjärde på innen nummer 1 Misai. Som femte sedan nummer 10 Simbsäki. Först i andra spår långt ner i fältet nummer 2 Doldis. Där finns även på innen nummer 8 Mustang Racer avslutar. Det gör 9 Tangle Love. Men där framme i ambitiös stil nummer 7 Is No Good Am, som nu kommer upp för varvspassering, passerar denna på 13,2. Leder 30-talet meter före nummer 5 Icon med Ras som är andra. Som tredje nummer 3 Power Dock ute som första häst i andra spår är nummer 8 Mustang Racer. Som ger andra utvändigt till nummer 2 Dålig. Sedan som tredje nummer 9 Tangle Love. Men just nu där framme 40 meters ledning för nummer 7 Is No Good Am. Som löper ut här ut på den sista bort långsidan. Han snarare utökar försprånget ner till sina konkurrenter. 1500 meter passeras på 13,6. Örjan Kihlström där framme i Korants hästägarfärger tillsammans med nummer 7 Is No Good Am. Har ett stort försprång in i den sista svängen. 5 Icon med Ras är fortsatt andra, som utvändigt om sig har nummer 8 Mustang Racer. Vi är mitt i den sista svängen. 7 Is No Good Am fortsatt med stor lucka ner till nummer 8 Mustang Racer som nu är andra. Där försöker via spåren nummer 9 Tangled Love. Men inför upplopp, ensam majestät 7 Is No Good Am har vänt ut och in på sina konkurrenter 3 gånger om och har hundringen kvar till mål. Och i sin mycket fina stil kommer att han att jogga till finalen. 7 Is No Good Am.
Då har vi ordningsföljden klar ifrån lopp 6. Här segrar nummer 7, Isnogurdam och Örjan Kihlström. Tvåa blev nummer 8, Mustang Racer, Robert Berg. Trea nummer 3, Power Dock och Åke Lindblom. Ordningsföljd 7-8-3. Isnogurdam är uppförd av M Bloodstock AB i Stockholm. Det är Stallkurant AB Heby som äger. Stefan P. Pettersson tränar och i sulkin Örjan Kihlström. Isnogurdam och Örjan Kihlström kvalar in till Konung Gustav den femtes pokal. Jag frågar ju om du hade längtat efter att köra Francesco Sett. Har du längtat efter att köra Isnogurdam också? Ja, nu var det bara några timmar i och för sig då, som jag visste att jag skulle köra. Så att det blev lite oväntat, men det är en fantastisk häst det här också. På vilket sätt är han fantastisk? Ja, men det är en otroligt fin individ och lägger ju väldigt mycket mark under sig. Det är en jäkla lunk i han liksom, så att det driver väldigt bra. Var det du eller han som styrde tempot? Ja, alltså nu körde vi faktiskt inte så fort. Det var ju att de andra inte liksom, insåg att de inte var någon vits att försöka slå han. Så att det. Hur ofta känner man det? Att de andra har gett upp när det är ett varv kvar så leder jag med 20 meter? Ja, det är ju väldigt sällan och speciellt i sådana här lopp. Så att, det blev ju lite ovanligt lopp och hästen behövde inte springa speciellt fort någon gång egentligen. Och vann ju jättelätt och med mycket krafter kvar. Så att, han känns jättefin. Grattis. Tack. Och Anders Röm som är ägare och uppfödare, hur stolt är du nu? Ja, det är bara kul att se en sån häst med sån energi. Man blir nästan skakig. Du gillar ju namn och sånt. Isnogurd, vad är det här? Den här hästen är vi flera delägare på och det är min kompis från universitetet som faktiskt är med på den här. Det är hans första häst. Och det var seriefigur från när han var barn som hette Isnogurd. Så att han är i alla fall, gör ju inte själv för namnet kan man säga. Men det är jättekul och grattis Christian och Tony som är med på hästen. Vad hade du för tankar när du tog över honom från USA till Sverige? Nej, men han var ju med emot flera Hamiltonian hästar som tvååring då. Alltså som sen blev Hamiltonian hästar och sprang 10 tider och alltihopa, men vann inget lopp. Det var väl så kanske att han är rätt stor och just som tvååring så kanske han inte hade vuxit i kroppen riktigt och sen har han utvecklats bra och blivit bättre och bättre hela tiden här då. Så att får ju säga då att Martina och Stefan som tränar hästen gör ett kanonjobb helt enkelt och givetvis även kuskarna som de måste ju vara starka om de ska hålla i den här. Grattis! Tusen tack! Och tränaren som gör det dagliga arbetet heter Stefan P. Pettersson. Grattis! Tack så mycket! Hur känns det här? Otroligt kul. Det är lika roligt varje gång. Vad får man för puls när man tittar på Isnogurdam? Ja, men jag stod med någon stalltjej där borta och hon fick känna på hjärtat varvet kvar. Då var det inte bra för pumpen, men nu är vi bara lyckliga. Hur stort är det att kvala in till Kungapokalen? Väldigt stort. Fyraåriga hästar är ju nära vuxen ålder och potentiella stjärnhästar. Och jag är jättelycklig för att ha en av dem som är så här fin. Stort grattis. Stort tack. Isnogurdam. Stefan P. Pettersson, Stallkurant och Örjan Kihlström vinner det sjätte loppet.
Då har vi ordningsföljden klar ifrån lopp 6. Här segrar nummer 7, Isnogurdam och Örjan Kihlström. Tvåa blev nummer 8, Mustang Racer, Robert Berg. Trea nummer 3, Power Dock och Åke Lindblom. Ordningsföljd 7-8-3. Isnogurdam är uppförd av M Bloodstock AB i Stockholm. Det är Stallkurant AB Heby som äger. Stefan P. Pettersson tränar och i sulkin Örjan Kihlström. Isnogurdam och Örjan Kihlström kvalar in till Kung Gustav den femtes pokal. Jag frågar ju om du hade längtat efter att köra Francesco Sett. Har du längtat efter att köra Isnogurdam också? Ja, nu var det bara några timmar i och för sig då, som jag visste att jag skulle köra. Så att det blev lite oväntat, men det är en fantastisk häst det här också. På vilket sätt är han fantastisk? Ja, men det är en otroligt fin individ och lägger ju väldigt mycket mark under sig. Det är en jäkla lunk i han liksom, så att det driver väldigt bra. Var det du eller han som styrde tempot? Ja, alltså nu körde vi faktiskt inte så fort. Det var ju att de andra inte liksom, insåg att de inte var någon vits att försöka slå han. Så att, Hur ofta känner man det? Att de andra har gett upp när det är ett varv kvar så leder jag med 20 meter? Ja, det är ju väldigt sällan och speciellt i sådana här lopp. Så att, det blev ju lite ovanligt lopp och hästen behövde inte springa speciellt fort någon gång egentligen. Och vann ju jättelätt och med mycket krafter kvar. Så att, han känns jättefin. Grattis. Tack. Och Anders Röm som är ägare och uppfödare, hur stolt är du nu? Ja, det är bara kul att se en sån häst med sån energi. Man blir nästan skakig. Du gillar ju namn och sånt. Isnogurd, vad är det här? Den här hästen är vi flera delägare på och det är min kompis från universitetet som faktiskt är med på den här. Det är hans första häst. Och det var seriefigur från när han var barn som hette Isnogurd. Så att han är i alla fall, gör ju inte själv för namnet kan man säga. Men det är jättekul och grattis Christian och Tony som är med på hästen. Vad hade du för tankar när du tog över honom från USA till Sverige? Nej, men han var ju med emot flera Hambletonian-hästar som tvååring då. Alltså som sen blev Hambletonian-hästar och sprang 10 tider och alltihopa. Men vann inget lopp. Det var väl så kanske att han är rätt stor. Och just som tvååring så kanske han inte hade vuxit i kroppen riktigt. Och sen har han utvecklats bra och blivit bättre och bättre hela tiden här då. Så att får ju säga då att Martina och Stefan som tränar hästen gör ett kanonjobb helt enkelt. Och givetvis även kuskarna som de måste ju vara starka om de ska hålla i den här. Grattis! Tusen tack! Och tränaren som gör det dagliga arbetet heter Stefan P. Pettersson. Grattis! Tack så mycket. Hur känns det här? Otroligt kul. Det är lika roligt varje gång. Vad får man för puls när man tittar på Isnogurdam? Ja, men jag stod med någon stalltjej där borta och hon fick känna på hjärtat varvet kvar. Då var det inte bra för pumpen, men nu är vi bara lyckliga. Hur stort är det att kvala in till Kungapokalen? Väldigt stort. 4-åriga hästar är ju nära vuxen ålder och potentiella stjärnhästar. Och jag är jättelycklig för att ha en av dem som är så här fin. Stort grattis. Stort tack. Isnogurdam, Stefan P. Pettersson, Stallkurant och Örjan Kihlström vinner det sjätte loppet.